Kom igen nu gubbar, nu kommer vi inte tala om. Kom igen nu. Nu kommer våra grabbar i härlig blåvit dräkt. Det är match på gång och det blir hårda bud. Men det klarar detta gänget som är från Mellerud. En VM, vi som lirar bollen i EM. Kan man sälja noll? Varje match, vi älskar att spela boll. En VM, hela laget kämpar. En VM, ingen får ge upp. Lag på roll, i vår paroll. Och vi älskar att spela boll. Ja, vi älskar att spela boll.